Hej allihopa, hjärtligt välkomna ska ni vara till Dobro. Nu börjar liksom mörkret sänka sig lite så. Då är det ganska gott att krypa in här hos oss och vara med oss. Men denna aftonen blir inte som den brukar bli. Idag ska det liksom, det ska bli musik naturligtvis, men det ska bli lite mer sport. Idag. Bara sport. När morgonen klar ut i riktfanfaren som inte alls är kort. Ja, då vet man strax att det blivit dags för en jäkla massa sport. Ja, det blir fotboll, hockey, curling och bandy och golf och stav och häck. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är bollar, klubbor och häckar och puckar och släggor och spjut och straff. Ja! Vi ska köra. Nu är det första minuten. Alltså, för er kan det ju vara så här första minuten. Man står på pallen, man ska kasta sig i. Man ska precis starta bilen. Du ska iväg och slå dig ansiktet och hoppa över. Och du står så. Men vår första minut är mycket mer allvarlig. Det finns en låttitel bakom ryggen på Stefan. Pernilla, du ska liksom med kroppen, utspelet, försöka göra vad detta kan vara för låt. Såklart, så fort man har klarat så byter man plats. Man får inte säga pass, jag hjälper till så gott jag nu kan. Er första minut börjar nu. Svensk. Listen to your heart. Svensk. Ja. Lyssna till ditt hjärta. Jajamän, bra. Jump. Ja. Engelsk. Jailhouse rock. Ja. Snyggt. Svensk. Svensk. Han plockar något. Jag har blommor i mitt hår. Ja, snyggt, kommer det bra. Eller ja. Engelsk. I just called to say I love you. Ja. Svensk. Små grodor, små grodor. Annat djur. En gran. Ja. Ekon satt i granen. Ja! Svensk. Nej, en tuff brud i lyxförpackning med 6 poäng! Jag kunde inte säga mer. Varsågod då, vänner. Vet du om att det är faktiskt det hittills högsta vi har haft 6 poäng? Det har aldrig någon lyckats med förut. Och det får vi när det är sportprogrammet, säger en del av de svenska musikerna faktiskt. Kom igen nu, 6 poäng. Ni tar 7. Er första minut börjar nu. Engelsk. The devil in disguise. Bunny. Hon dansar. Dancing. Dancing. Dancing queen. Ja, jag menar bra. Dancing queen. Svensk. Svensk. Gräv. Han är. Vi gräver. Ring. Ring. De gräver något. Gräver guldhus. Ja, jag menar bra. Återigen en ring. Ring. Ring of fire. Jajamän, bra! Engelsk. Sleeping. Sleeping. On my pillow. Sleeping in. Sleeping. Sleeping in my. Sleeping in my car. Ja, jajamän, sleeping in my car. Svensk. Tummen upp. I love you. Det är något som är bra. Det är bra. Bra. Bra, jättebra. Bra. Skakar. Bra vibrationer hade varit ännu bättre. Kom, vi går upp och leker. Vi kommer få lite extra såna här hejaramser under denna kväll för att ni ska känna er hemma i ert vanliga. Sådär. Jättebra, 6-4. Men nu kommer vi fram till skidbacken och här kan man ta väldigt många poäng. Ni minns såna här skidbackar man hade hemma. Man hade liksom alla plattor som fanns. Till exempel nu när ni är här idag så måste jag ju visa vad jag har. Villander. Mats Villanders singel, va? När man funnit glädjen. Den har jag. Eller den här. Frank. Oh la la, kolla stilen. Med i, observera vad som ligger i. Grepptabell. ganska fint. Eller den här plattan som jag råkar hitta. Kolla här nu. Lars Gunnar Björklund presenterar 12 odödliga sagor. Björn Borg läser Katten och papegojan. Nu är det faktiskt så här att det är bandet som spelar. De spelar en låt och det är en sån där hit som man vet man har hört förut. Man kan den, men vad hette gruppen alltså? Snabbast på knappen är det som gäller. Nu avbryter vårt fantastiska husband när ni vill. Nu börjar de med den första låten.
Pernilla och Stefan trycker. Det är ju Carl Lewis. Break it up. So reach for another hand in the human chain and never break it up. Break it up. Break it up. We will never break it up. Pernilla och Stefan på poängen. Det är faktiskt väldigt bra att minnas den låten. Det var inte många som gör det. Jag har försökt glömma den i flera år. Det har nog han också faktiskt. Jag ska veta det. Carl Lewis är en av världens största idrottsmän med bland annat 9 OS-guld mellan 84 och 96. Vi struntar i OS och går istället över på mannen, myten, legenden och veganen Carl Lewis. Vegan som då inte äter något levande. Levande är däremot SVT Göteborgs nya tv-chef som tidigare var ansvarig för tv-sporten i Stockholm. Vad heter han? Albert Svanberg. Albert Svanberg är helt riktigt. Ja. Och han sitter där! Hej Albert! Välkommen Albert! Albert är lite grann hittagen. Mycket för att vi ska få göra ett par säsonger till. Men också för att ni är ju sportstjärnor va? Och då är det bra att ha ifall det kommer upp slamkrypare och sånt där. Albert har ju koll på all sport. Så vi får se. Du kan hjälpa till lite med detta, Albert, va? Lasse, om du mot förmodan behöver stöd så finns jag här. Han är en snäll chef. Mm. Tack, Albert. Det gläder mig. Vi ska ta och titta på mer låtar. Sportens värld ska vi ju faktiskt hamna i. Och denna är också lite sportens värld. Fast nu är vi i Sverige. Vad hette gruppen? Pernilla och Stefan. Svenne Rubins långa bollar på bänk. Svenne Rubins långa bollar på bänk. Vi tar och tittar om det är Svenne Rubins med långa bollar på bänk. Jag fick instruktioner, jag skulle gå som back till vänster och tänka på att kämpa och springa och bara slå långa bollar på bänk. Helt rätt, bra jobbat. Vänner, långa bollar på bänk. Gruppen heter Svenne Rubins och det tar oss upp till Dalarna, Vansbro när de har bestämt. Det finns en annan man som håller till kring Vansbro. Han heter Gunde Svan. Jag vet inte om ni vet vem det är. Om ni inte vet det så ska vi visa ett litet klipp på honom så ni känner igen honom. En man som jag barnsligt förtjust i bilar så är det viktigt att måste lära sig en del av jobben själv. Då tänkte jag att vi skulle titta på lite det här med utrustningen, vad du kan behöva och hur du använder den. Ja, det här är en svetsbåge. Åh, Gunde, jag älskar dig. Jag blev så otroligt glad när jag hittade Gunde Svans svetsskola faktiskt. Sådär. Vi kommer nog visa mer ur den ur kommande programmet. Nu är det så här, hur vi nu kommer från långa bollar på bänk till Gunde Svan som svetsar, det är faktiskt en gåta. Och frågan är om ni löser denna gåta. Vilka två saker kan man inte äta till frukost? Louise och Kenny trycker och det lyser hos Pernilla och Stefan. Jag tog kanske på teofil, för det är ju en person då. Bra tänkt, men fel. Hade ni? Lunch och middag. Ja, det är faktiskt helt rätt. Lunch och middag är helt rätt naturligtvis. Bra, du löste gåtan. Bra, Kenny. Nu är det sport. Vi ska tillbaka till 50-talet. Det här är en riktigt, riktigt skön artist. Kanske inte på scenen så, men det här är en artist. Louise och Kenny är snabbast på knappen. Vi hänger med. Helt rätt. Det är han. Det är han, ja. Vad heter han? Skits. Skits? På 50-talet? Sikte Jernberg. Nej, det är en, inte skit. Nacka Svan. Vad fan heter han? Ja, Nacka. Nacka, ja. Nacka Skoglund är rätt svar. Ja, snyggt. I Italien, där trivs vi svenska bra. Men tillbaks till Sverige kommer vi en dag. Därom har vi alla många gånger drömt. Ty vårt land och snacket har vi inte glömt. Det hänger med, det hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Det hänger med. Lennart Nacka Skoglund, denna gudabenådade fotbollsartist som framförallt förknippas med Hammarby. Alltså staty till och med på Söder, men som faktiskt gjorde allsvensk debut i AIK. Nacka var även proffs under 13 år i Italien. Och eftersom vi är ett musikprogram så vill vi naturligtvis att vi stannar i musiken. I till exempel Eurovision Song Contest finns en ofantligt stor internationell slager som kom samma år. Pernilla och Stefan.
Volare. Alldeles strålande och ni har poängen. Jättebra. Bra jobbat. Vi håller oss kvar i lite dåtid. Alltså, nu ska man tänka förr i tiden, då lät det så här. Pernilla, Stefan. Snoddas, just då, Snoddas Nordgren, va? Jag har spelat på mitt handklavier för flotta revidån. Jag har spelat för små kundorna på Näs. Jag har dansat över forsarna med älvor och marron, medan daggen gått i ro på ängens gräs. Hade rian, hade ra, hade rian, hade ra, medan daggen gått i ro på ängens gräs. Snoddas. Louise och Kenny har 6 poäng, Pernilla och Stefan har 11 poäng. Vem får inte följa mig in på systemet? Hulbeck, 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 Hulbeck. Jag gillar de här lilla små hejaklaxramsorna som finns. Memory ska det nu bli. Det ska bli minneslucka. Det finns 5 stycken par här bakom. Och så finns det 2 sådana här som är blanka som inte hjälper dig någonting. Man öppnar en, sjunger på första och så sen ska man försöka matcha ihop det. Man kan få 5 poäng, så det är ganska viktigt vilket av laget som får börja. Och därför har vi valt SVT:s anda och verkligen hålla detta på ett riktigt och ärligt sätt. Därför ska vi nu, eftersom det är ni som är här, tar vi fram något som jag alltid har i flickan, nämligen en startpistol. Håll för öronen på era platser. Håll för öronen. Färdiga. Det är Louise och Kenny som får börja. Stackars alltså, sitter i ljusrampen där uppe. Men det är en annan historia. Varsågoda, Louise och Kenny. Vad tar ni? Tvåan. Tvåan, till exempel. Vi kollar. Där har vi en... I'm on a highway to hell. Yeah. I'm on a highway to hell. Highway to hell. Bra. Vi börjar med Highway to Hell. Mycket svår låt. Ganska svår. Ja, det är svårt att lära sig texten. Det är svårt att lära sig den faktiskt. Ja. Varsågod att hitta den andra Highway to Hell, så kommer ni att gå härifrån med ytterligare 1 poäng. 5. 5? Ja. Åh, Gunde igen. Pernilla och Stefan, er tur. Är det något som talar till dig? Jag tycker att det är nummer 1. Va? Jag kan du gillar nummer 1. SVT. Vi kollar nummer 1. Ett ljus. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu. Men det blir ljusare igen. Det tar för länge på den. Nej. Så, ljus, och då ska ni para upp det med ett annat ljus. Och så får ni en poäng. 12. 12 tror du det ligger på. Och vi kollar. Så ska man göra detta. 1 poäng till Pernilla och Stefan. Dessutom får ni fortsätta. Nu har vi förklaringen på hans karriär. Han har haft en jävla tur hela tiden. Hela tiden. Precis. Ju mer jag tränar, ju mer tur hade. Det har man ofta när man ska ta 2,40. En jävla tur. 7, säger ni. 7, säger ni. Vi kollar. Där låg en sån nit. Bollen går tillbaka till Louise och Kenny som säger... 10. 10. Messis nummer. Ett öra. Låt på detta, tack. Lyssna till ditt hjärta. Vet vad du känner. Det finns ingen annan. Snyggt, Louise. Jättebra. Det här är högerörat. Vi vill ha vänster också. Jag har inte rätt. Nej, jag har inte. 8. 8. Ni släpper in dem i matchen igen. Pernilla och Stefan, varsågoda. 9. 9 tar vi. Viskar Stefan. Där ligger den. A long and winding road. Min favoritlåt. That leads to your door.
fattar inte riktigt, alltså på riktigt så fattar inte jag riktigt vad som händer idag. Alltså ni håller på med sport och hittills har vi bara fått såna här låtar som jag diggar. Varsågod och fortsätt så ska vi se. Tvåan. Där var den, va? Mm. Just det, så är det. Ytterligare ett poäng till er och ni får fortsätta. 11. Har inte varit en osatt tvåa för mig? Och... Där är det. Jag är förtjust i mat, jag tömmer varje fat, jag skrapar ur varenda matkarott så att en baconbit får fart på min aptit, så man kan säga att jag äter flott. Och ser jag en biskvi så kan jag inte låta bli, för det är ju så förtvivlat gott. Sån är min karaktär och därför står jag här nu framför med mitt midjemått. Men Gunde Svan, han är inte överviktig. Gunde Svan äter bara näringsriktigt. Gunde Svan, han är grabben hela dagen. Och jag älskar Gunde Svan. Och jag tror jag mer och mer börjar älska Stefan Holm. Vad får man den låten? Jag har aldrig hört talas om. Vad var det? Iggesundsgänget. Det är en fantastisk låt. Okay. Det finns i två versioner. Vad jag hatar Gunde Svan och vad jag älskar Gunde Svan. Exakt samma text i övrigt. Hörde du hur bandet tänkte på? Ja, en stund i alla fall. Ja, en liten stund där. Nu ska vi hitta Gunde Svan på andra. Fem. Och då får man poäng. Så var det. Jättebra. Ytterligare ett poäng till er. Ni får fortsätta. Jag är helt matt nu, så du får välja. Ja, urladdning utan det släck. Fyra då? Fyran öppnar vi. Och den, oj, en tjej du känner igen, Anja Persson. We are the champions, my friend. Det var väl jag. Underbart. Och var ligger det? 3, 6 eller 10 egentligen. Men... Och hon är absolut detta. Och ni får fortsätta. Var tar ni då? 10. Nu ska vi se om de har sån där tur. Öppnade de inte 10 förut? Gjorde de det? Nej, det var örat. Det låg örat. De var ju där förut. Det var örat. Mm. Jag tar tillbaka Anja och tar tillbaka örat. Kommer ni ihåg var de låg och sådär nu? Sådär, men 3. Släpper de in er lite i matchen. Vi får se om det är... där ligger den tjejen. Sång på henne, tack. Ja, det är bara att åka nu. La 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 la. Var det så? Ja, ingen man är tyst och kör. Och det är resultat. Så. Det är skitbra. Bra. Det är bara att åka, absolut rätt. Men var låg Anja nu någonstans? 4. Hon låg 4. Men hon åkte upp. Det är en etta, så det blir en poäng. Snyggt. Ett litet par kvar. Nej, kanske inte. Ska vi ta 6 då? 6. Mm. 6. Där låg 10. Örat. Så en liten låt. Jaha. When he's calling for you, listen to your heart. Tack, då ska vi bara ha ett öra till. Var låg det andra örat nu då? 10. Och det gjorde det. Absolut. Ni får poängen. Den är klar. Pernilla och Stefan har 14 poäng. Louise och Kenny har 8 poäng. Första ämnet i arkivet denna afton är sportare med musik i blodet. Och nu kan det ju bli vad som helst. Varsågod. Här är skidlandslaget, piano och gitarr. Och det hela taget, svenska snögubbar. Att vi trivs i spåret, det kan alla se. Varje dag på året, för vi hänger ju. Vårt underbara längdlandslag på skidor.
Från 1989 med Torgny Mogren på trummor med låten Villevalla, så får mig i alla fall tänka på ett klassiskt barnprogram från 70-talet där Jörgen Lantz och Anders Linde var med. Vad hette det? Louise och Kenny är så snabba, men det är precis... Villervall i Söderhavet förmodar jag väl. Villervall i Söderhavet kunde det faktiskt ha varit, men det var inte den. Villervall och Viktor. Tryck då! Vad sa du? Villervall och Viktor. Ja, det är rätt! Tryck, bra! Villevall och Valdemar. Nu tar vi oss från skidspåret, så tar vi oss upp på hästryggen. Det här är en video. Håll i er. Visst är det fin? Do you wanna ride med Malin Bajard. Det var faktiskt Henrik och Malin som har skrivit låten. Do you wanna ride heter den. Malin Bajard, du är självklart nu vad vi ska fråga. Snabba på knappen. Vad heter hennes mest kända häst? Pernilla och Stefan trycker och säger. Pernilla, kommer du ihåg? Butterfly Flip. Ja, Butterfly Flip är helt rätt. Och ger poäng. Varsågod. Ämnet är ju sportare med musik i blodet. Och jag är liksom hela ämnet, alltså hela detta ämnet nu, så jag sitter och tittar på det lite, Pernilla, och du liksom skruvar på det lite sådär. Jag vet inte riktigt, vad är det? Vad är det nu då? Nej, men väntar du på något eller? Nej, jag hoppas jag verkligen inte. Det gör vi alldeles. Varsågoda. Jättesött alltså. Kanon. Erkänna att du trodde nog att den skulle dyka upp någonstans idag, va? Nej, men jag trodde att den var så liksom uppenbar. Så nej, jag trodde ni skulle gräva fram något annat. Vi har en annan. Vi har en annan lugn. Väldigt skönt att se dig. Men alltså, det är svårt att ställa en fråga på dig nu. Då blir det ju väldigt orättvist. Alltså, däremot så ska vi göra så här. Både du och Stefan har vunnit något av det finaste man kan göra i Sverige. Nämligen Svenska Dagbladets bragdmedalj. Så frågan är nu. Snabba på knappen. Det finns faktiskt tre stycken som har vunnit detta prestigefyllda pris två gånger. Vilka? Ingmar Stenmark, Björn Borg och Anja Persson. I viss mån också Gio Wallner, för han har fått en själv. Han har fått en med landslaget i pingis en gång. Albert, det är bara du som kan reda ut sånt här. Nej, men Stefan har naturligtvis helt rätt. Jag hajade till lite när frågan kom, men det är klart, ibland så får man rätt svar ändå. De är alltså fyra med Gio. Ja, det är Gio har vunnit ensam och med landslaget. Alldeles strålande poäng. Bra. Alltså just eftersom ni är här också, när man sitter och letar, då fick jag sån här feeling att man kanske skulle visa något med sportbloopers, för det händer ju faktiskt ganska mycket saker inom sporten som kan vara kul att sätta samman i ett litet klipp. Och vi gjorde ett sådant. Varsågod. Welcome to the wonderful world of sports. Everyone looks great in a pair of shorts. If you're having fun when you run, if you give it all when you get the ball, you're welcome to the wonderful world of sports. There's a lot of balls to catch, balls to catch, balls to catch. When you want to win the match, win the match, win the match, welcome to the wonderful world of sports. Louise, 30 individuella SM-guld, 8 EM-guld, 1 VM-guld och slagit dubbla världsrekord. Och så massa medaljer i lag. Det är en sanslös karriär det. Det är ganska imponerande. Nu skulle vi kunna visa en sån hel radda med sådana saker. Men vi är ju inte sånt program som visar det på det sättet. Utan vi har ju träffats förut och jag i andra sammanhang. Vi var ju faktiskt programledare för Bingolott tillsammans. Mm. Och det var väldigt roligt. Så jag letade upp de klippen. Så jag tänkte att de kommer in lite här och då. Och så kommer in en lite yngre variant. Varsågod.
tjejen som oftast uppträder nästan utan kläder, simmerskan Louise Karlsson. Olof, 73. Sjua, trea. Du förbrukar en annan baddräkt, om man säger så. Fast det är inte jag själv som förbrukar. Jag tror att det är... Jo, det är det ju. Ja, det är så. Nu är det Louise igen. Det var bra att du flyttade dig. Den fantastiska tjejen från Uddevalla. Du, alltså det var faktiskt, när vi gjorde bingolotto, vad gjorde vi, 4 eller 6 veckor tillsammans? Mm. Var det 8 veckor? 7-8. Ja, det var nog 8 veckor. Det var väldigt, väldigt roligt att jobba ihop med dig. Du var väldigt duktig och jättekul. Vi hade grymt skoj. Jättekul. Det gillade jag. Vi kanske ska ta detta programmet ihop sen. Kanske inte så dumt. Kan, är du med då också kanske? Absolut. Det glädjer mig. Du har också, alltså du är också välmedlig där. Alltså du har vunnit IndyCar-mästerskapet, vilket är då Nordamerikas svar på Formel 1. Du har vunnit världens största biltävling som då är Indy 500. Och förra året så vann du rallyklassen i X Games som är extremsporternas OS. Du har ju också en sån sanslös karriär. Och det hade också varit lite kul att titta på lite såna grejer. Men vi vill se något annat och då vill vi se dig, och jag har nästan hoppat till. Jag trodde inte att du hade varit med på Allsång på Skansen, men det hade du. Varsågod. Louise och Kenny, scenen väntar er. Bandet står med öppna armar. De kommer att välkomna er upp. Så bara glid upp till vårt kära band så ska Pernilla och Stefan få sin lite svårare fråga av oss. Det har nu blivit dags för en blues-tolva. En av världens mest klassiska rocklåtar. För ett poäng så vill vi veta vad originalartisten heter. Jag tror inte det är några problem för er att fixa detta. För 3 poäng så vill jag veta vad den gångstil eller spelstil på scenen kallas som originalartisten använder sig av. Ni förstår? Det gör ni kanske inte än, men ni kommer förstå när ni hör låten. På vår scen står de redo nu, Louise Karlsson och Kenny Bräck! Yeah.
Karlsson, Kenny Bräck, kom! Oh, alltså helt sanslöst, jag är överlycklig. Snyggt jobbat. Imponerande. Måste varit ganska roligt att spela med vårt fantastiska utband dessutom. Vi har på trummen Mikko Restler. Vi har på gitarr Per Hovensjö. Vi har på bas Sebastian Hankers. Vi har på sång Annika Svensson. På trumpet Janne Bjerger. På sax Sven Fridolfsson. Och vår kapellmästare Marcus Obera. Ja, nu ska vi se. Pernilla och Stefan, ni kan ju föra iväg lite i poängen här nu. Tre stycken poäng. Första originalartisten, låten vi hörde var ju Johnny B. Goode naturligtvis. Vad hette? Chuck Berry. Chuck Berry, alldeles riktigt. Då har ni en poäng räddad. Och så för att få tre så vill vi ha den där speciella scenstilen, vad den kallades. Duckwalk tror jag. Duckwalk, alldeles riktigt. Ni får tre poäng. Bra. Nu kommer en liten nyhet i Dobido så här när vi är, eftersom det är ett speciellt program idag. Det är nämligen så här, eftersom ni är sport och alla är intresserade av detta. Vi är precis halvvägs nu i programmet. Så det är dags att byta sida. Varsågoda. Ja, det är man. Det är man, ja. Och... Stefan, jag vet ju hur det är att du, vi tar inte med oss poängen över. Nej, det gör vi. Det gör vi. Så ni har nu, Pernilla och Stefan har 19 poäng. Louise och Kenny har 9 poäng. Men det är då jag kommer med dem. Textremsorna. Som sända från ovan kommer de till er. Jag har en liten versrad till er. Det kan vara svensk, den kan vara engelsk, den kan vara polsk, har det hänt. Ni trycker på knappen och sjunger refrängen så fort ni vill. Är ni med? Love is a burning thing. Louise och Kenny trycker först och sjunger. Love is a burning thing. Och refrängen. Ring of fire. Ring of fire. Det är rätt tråkig den refrängen. Men den är fortfarande poäng. Ni får poäng, absolut. Den är bra. Ring of fire. Johnny Cash. Då ska vi se. Tumble out of bed and stumble in the kitchen. Tumble out of bed and in the kitchen. 9 to 5. Get me high. There's no taking. There's no need. There's a Christmas time. Can you never get me? It's a time to find you. Crazy in your head. 9 to 5. Bra, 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 Kenny. Bra, Louise. Bra, Pernilla. Bra Stefan, bra Lars Ove. Den här sidan nu. Är bättre. Ni känner att den sidan är bättre? Vad skönt, har ni medvinden nu lite grann? Vi vill börja om program för början. Ska vi? Ja, men då får vi ändå ta halvlek sen, så kommer ni tillbaka där ändå. Nu ska vi se. Just a man and his will to survive. Pernilla och Stefan är grymt snabba. Man and his will to survive, it's the eye of a tiger. It's the king of the fight, rising up to the challenge of our life. Jag är taggad, alldeles riktigt. Pernilla, Stefan, ytterligare ett poäng. Ta första stegen och visa mig. Pernilla och Stefan trycker och sjunger. Som Mona Lisa har sitt leende så gömmer också du en vänlig del. Pernilla och Stefan, 21 poäng. Louise och Kenny, 11 poäng. Denna omgången ska inte hamna om Plura, utan den ska handla om, vi har döpt att det är så ung och oförstörd. Här kommer vi se lite sköna klipp. Det här är en flicka faktiskt som ni kommer att få se, eller vi kommer att få se mycket under hennes karriär. Men detta är väldigt, väldigt tidigt. Varsågoda.
Går du på skolan nu eller? Nej, jag ska försöka komma in på scenskolan antingen här i Sverige eller någon annanstans. Jaså? Eller, ja. Någon annanstans kan du tänka dig? Ja, det finns ju scenskolor i andra länder också. Det gör det. Ja. Ja. Amerika kanske? Ja. Nu ska du sjunga för oss, det gör du också. Mm. Har du nyligen börjat med det också, den karriären eller? Ja, det var nu i våras jag gjorde en platta. Världen vi ser, ställd upp och ner. Bilden är vänd i en spegel. Allting är mitt, ingenting ditt. Detta har blivit en regel. Vilse vi går. Lena Olin som har gjort massa filmer, bland annat två med maken Lasse Hallström. Men vi ska prata tv, för tv är ju faktiskt det vi kan bäst. Så vad heter den amerikanska tv-serien där Lena mellan 2002 och 2006 spelar Irina Derevko? 24. Nej, inte 24. 22. 23. 23 var det. Ny serie. Nej, det var faktiskt Alias, eller Alias på svenska. Har ni sett den, vet ni? Nej. Ungefär? Ingen har sett den. Jag har sett den. Det var ju trevligt för mig. Vi går vidare. Vi lämnar Lena Olin för denna gång. Vi går över till en ung, mycket ung herre. Jag tror faktiskt att detta är det absolut första klipp som finns på honom i vårt arkiv. So why do we have to be tamed? This love for love. Erik Gerd, denna fantastisk musiker, hur tar vi oss, alltså vi vill ju till sport hela tiden, hur tar vi oss till det? Då tar vi Erik Hamrén, tar oss faktiskt till fotbollsplanerna. Och jag vill veta vad förbundskaptenen för Sverige hette vid VM 1990. Pernilla och Stefan har fått igång knappen där igen. Olle Nordin. Olle Nordin är alldeles riktigt och så får man poäng. Kanske inte ett av Sveriges mest lyckade VM om man säger så. 1-2, 1-2, 1-2 var det hela tiden där. Nu ska det bli Bolibompa. Men den här pojken, han är ju numera Bolibompa. Men här var han ganska ung och oförstörd hos Harald Treutiger. Du som polis, och ja, som polis kan man ju tänka att komma över en miljon då. Ja, för det kan man nog. Ja, fast man får sällan behålla det. Ja, tyvärr är det väl så. Om du nu är så på Södermalm där du snart ska börja jobba som polis. Kommer en tjej cyklande där utan ljus. Och nu snäll och god verkar hon vara. Och man måste ju faktiskt ha ljus när det är mörkt. Och hon bönar och ber. Och hon står på sina knän. Får hon dra vidare? Vi har, man får ju lämna något som heter rapporteftergift. Det får man. Och det gör man väl om hon bönar och ber och ser bra ut. Så det bra. En ung Jonas Lexell var detta hos Harald Treutiger i tv-programmet Rena Rama Sanningen. Och vi ska hålla oss kvar vid just sanningen, eller sannolikheten snarare faktiskt. Underbara Tage Danielsson höll ju den berömda monologen om sannolikhetsläran. Och vad handlade den om? Stefan och Pernilla. Den eventuella katastrofen i Harrisburg 1980, 79-80. 79-80, helt rätt Stefan. Du är sanslös. Innan vi stänger igen arkivet, för arkivet måste ju stängas varje vecka, så är det ju. Så vill vi visa er varje gång ett litet klipp. Och detta har vi hämtat från Sportens Värld. Jag tror detta är det absolut sötaste, underbaraste, märkligaste historien vi någonsin har visat. Det är maratonlopp. Det är olympiad i Stockholm. Bland de startande befinner sig Shizuo Kanakuri, Japan. Han kämpade väl, den snedögde hedersman. Men vår vän tyckte att han skubbade tillräckligt när han passerade Tureberg på återvägen. Så han gick in i en stuga och drack kaffe och saft. Han blev därmed den legendariske japanen som försvann. Och här kan vi nu presentera honom. Nu då han äntligen går i mål. Shizuo Kanakuri är inne i stadion. Han löper lite tungt men energiskt och målmedvetet. Han har 10 meter kvar, han är framme, han bryter med mål och säger nej! Och tiden blev 54 år, 8 månader, 6 dagar, 8 timmar, 32 minuter, 20 och 3 tiondel sekunder. Han sa att kaffet varit helt utmärkt och att han skaffat hustru, 6 barn och 10 barnbarn. Och tillade han, sånt tar tid.
Stefan, din karriär måste ju också betecknas som solskenshistoria. Du vann OS Aten 2004 och silvermedalj från VM i friidrott 2003 i Paris samt silver och brons från EM friidrott. Vunnit inomhus VM 4 gånger, inomhus EM 2 gånger och så har du hoppat 2,40. Alltså man skulle ju egentligen hade jag velat visa den där nagelbitan i Aten. Alltså så fruktansvärt raffinerad. Jag har inte den. Nej. Jag har inte den. Men däremot så är ju vi ett musikprogram så jag tänkte visa din musikaliska sida lite mer. Och ja. Det här får du av mig. Varsågod. Hösten 2004 så blev jag avtackad här efter OS-guldet på en sån kafékväll. Och då kom det fram att jag spelat trombon i min ungdom. Och då tyckte Bengt Hallstelin att det kan vara en lysande idé att du kommer hit och spelar med bandet någon gång. Ja visst, sa jag i ett vakt ögonblick. Och sen visade att Bengt hade väldigt bra minne. Så han påminner om detta när jag var här i höstas efter min sista tävling. Och så nu står jag här, redo med trombonen i näven. Hur länge har du lirat trombon? Jag spelade från när jag gick i fyran till jag gick ur ettan på gymnasiet. Det var 7 år då. Ja. Och när jag gjorde det här hade jag inte stött i en trombon på 16 år. Och det är så? Men du hade aldrig med den ut på giggen när du var ute och... Nej, det är ju inget speciellt socialt instrument. Det är inget man har vid lägerelden. Liksom. Nej, inte direkt. Nej. Nu tar jag fram trombonen och spelar House of Rising Sun. Det är som en fokusela ungefär. Det skrämmer bort det är exakt, det är lite så. Pernilla, du har 24 segrar i världscupen, 4 VM-guld, 2 OS-guld. Ja. Det är ju sanslöst. Alltså, ni fyra är ju liksom så meriterade så det är inte klokt. Är det jobbigt här att bli igenkänd? Alltså, händer det att man klär ut sig när man går ut? Nej. Det gör det väl inte, nej. Vad skumt. Men det är inget jobbigt. Alltså folk tycker det är kul när man har gjort och uppskattar det. Och ser det som underhållning. Vi är i samma bransch. Ja. Men vad skumt för jag har hittat ett klipp när du har klätt ut dig. Varsågod. Globen. Nej, varsågod. Hörru du, vem är det som sitter till mig då? Pernilla Wiberg. Ja visst, det är Pernilla Wiberg. Bravo. Kom, vi måste ta av den här kläderna. För att hon har suttit nu och sett ut som Snövit. Oj, där, du känner dig igen nu, va? Vet du vad hon vann guldmedaljen i för någonting? Jag kommer inte på det. Vad var det för någonting? Storslalom var det. Keep shining. Vad var detta? Know you can always count on. La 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 la. For sure. That's what friends are for. Nej, men sluta. Det räcker nu. Det räcker nu. For good time. Du fick sån svettning nu. Jag tyckte det var jättesött. Alltså. Jag tyckte det var jättefint. Nu är det dags för er att visa framfötterna. Det är... Oh, säger du. Nej, det här ska vi kunna toppa detta. Det här ska bli jättekul. Alltså, det ska bli väldigt... Upp på scenen. Bandet tar hand om er. De har öppna armar för er. Tack, tack. Det är dags. Och under tiden, Louise och Kenny, nu kan ju ni roffa åt er 3 sköna poäng här. Vad ni nu ska göra är disco på högsta nivå. Ni kommer få höra den här gruppens genombrottslåt. Det är en liten konstig grupp, alltså där frontfigurerna inte var de som sjöng på skivorna utan det var producenten som skapade själva gruppen och låg bakom. Du ska inte trycka nu, du ska bara lyssna. Men det är skönt att de har fått in nerven nu. Vi behöver inte säga mer. Och han låg bakom allt de sjöng på de här skivorna. För en poäng så vill jag veta vad gruppen heter. Och för 3 poäng. Så undrar vi från vilket land denna lite speciella grupp kommer ifrån. Milli Vanilli. Vi får höra låten först så vi vet vilken grupp det är. All right. Får ta in en sån där test här i bilen och blåsa här på handen lite. Det kan lite halvdjurigt. Ja, men jag tog en liten höft i den. På scen står de nu klara i alla fall. Pernilla Wiberg och Stefan Holm! She's crazy like a fool. What about it, daddy? Cool.
Han har varit det är underbara, strålande. Tack vännen. Herregud. Vad får vi inte vara med om? Det är ett socialt instrument, trombon. Nu märkte du det när ni kom igång. Jösses vad jag fick brudar på det. Grym! Nu ska vi se om Louise och Kenny lyckas dra upp tre poäng här. För det första då, där det cool heter låten. Vad heter gruppen? Bonnie M. Bonnie M är helt rätt. Ni har en poäng. Och så ska ni då kunna var de kommer ifrån. Tyskland. De kommer ifrån Tyskland. Och ni tar tre poäng. Alldeles strålande. Bra! Jag ska också säga, alltså för innan när frågan kom så sa du Milli Vanilli och det är ju faktiskt sant. Frank Farian som han, producenten heter, han gjorde även Milli Vanilli lite senare. Så det är samma gubbe som hade samma historia. Han körde nog samma trick två gånger. Nu ska vi se, nu kommer textremsorna, de sista för denna afton. Och vi har en liten versdel och ni har en refrängdel för mig. And girl, you were made for me. Ja, vad är det? Du tog den direkt. Är det refrängen? I can't get enough of you, baby. Bra! En poäng, Pernilla och Stefan. Men det passar inte för en karl. Jag vill ha en egen måne som jag kan åka till. Där jag vill ha att du lämnat mig. Jag kan sitta på min måne och göra vad jag vill. Där stannar jag tills allting går. Den sista rolig och jag har gått igenom allihop för någon kul. Ja, det här är bra. Äta myror. Ja. Äta myror. Kittlar runt i kistan. Hur går låten? Jag vill ju vara som du. Se ut som du. Gå som du. Gå som du. Bonuspoäng för den sista, va? Jag är nöjd med allt som livet ger. Ja, det är det här, jag gör ju fel! Med sorgen och besvär. Vad är det? Nej, för vet du vad? Här känns jag ju ingen av. Vad är det livet som vi lever här? Bra, Stefan! Var inte protest? Protesttiden var ute. Du tycker att protesttiden var ute. Vi gör så här. Det är därför vi har Albert. Ja. Vad säger du, Albert, som chef för detta? Jag visste att det var mina musikkunskaper du var ute efter. Ja, exakt. Jag känner ändå att det första svaret var ju... Det var ju rätt, fast inte riktigt rätt. Nej. Så det är klart att det ska belönas. Ja, det är bra. De får poäng. Men andra laget måste ju också få poäng då, naturligtvis. Självklart. En var, som i Dobido. Bra. Ja. Tack, Albert. Vi får en poäng var, så att vi sjung bra. Hallå där. Vad vill du ha för något? Ge mig te! Te! Vad vill jag ha, Ulrike? Kaffelatte! Kaffelatte! Albert, vad trevligt. Nu behöver jag din hjälp, för jag brukar aldrig kunna hålla reda på hur många poäng det blir. Så du får hålla reda på hur många poäng de får, hur många de klarar. Det är din uppgift nu. De leder just nu med 11. Här kan det blockera sig rätt rejält, så det är inte avgjort där hemma än. Ni där hemma, sätt er nu till rätta, för det här blir en thriller avgörande på slutet, känner jag. Er sista minut. Börja nu. Like a virgin. Madonna, helt rätt. Första är på gång. Bra. We went down to the river. Bra! Och river är ovanligt att ta. Bra. Piccadilly Circus. Pernilla Wahlgren. Jajamän. Grymma. So
Sommar och sol och vi har kort tajt kjol. Vi vill ha mål, mål, mål. Pass på Markoolio. Jag har himlen runt hörnet. Lisa Nilsson. Jajamän, snyggt jobbat, bra. Pass. Pass på Aqua. Nej, pass. Pass för oss, Stuart. I mina gyllene skor. Det här race. Ja, jajamän. Can't touch this. MC Hammer. MC Hammer heter, bra, Bella. Pass. Pass på Siw Malmkvist. We are the champions. Ja. Queen. Ja. Queen hade varit helt rätt. Ni får hur många kommer upp till det? Sex stycken. Sex stycken poäng. Pernilla, Stefan, alldeles strålande. De leder med 17 poäng. Det högsta som någon gång i detta programs historia, som jag har sagt tidigare, det är 10 poäng. Så jag kan bara säga följande nu. Good luck. Spring! Er sista minut börjar nu. Pass. Pass på gyllene tider. Bad! Michael Jackson. Ja, Michael Jackson, bra. Snyggt. Honey and syrup. Nej, pass. Pass på Duffy. Han kan inte hjälpa till. Ja, jo, men... Hard day's night. I've been working. Pass på biten. Snön faller och vi med den. Bra. Ulf Lundell. Ja, ja, nej, bra. Snyggt jobbat. Pass. Pass på en annan grej, va? Carrie. Jo, bra. Pass. Europe. Pass. Pass på Britney Spears. Vad är det som Britney Spears? Pass. Pass på Nationalteatern. Nej. Men det är bra jobbat. Vad blir det? Två stycken poäng. Två poäng. Ja. Det är inte dåligt. Det är bra Engmar. Upp på scenen. Vi har ett vinnande lag. Stefan Holm och Pernilla Wiberg. Vinnare av Louise Karlsson och Kenny Bläck. Jag vet inte hur ni tyckte där hemma. Jag tyckte att det var skitkul. Jag vill ha sportmänniskor hela tiden. Jag bara tyckte att det var jätteroligt. Hoppas ni hade lika kul som vi. Vi ses nästa vecka om ni vill. Fråga och kan. Tack för idag. Hej då!